شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ይከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vara med er. أنا حاكم صراحة دين مسحاكم سيم كم تقول كذي نجو نزبلة سمعت زخون نزبلة سكال بالبرنامج نكافلكم لمر ما نزمعت زخون نهي وتكال كنكافلنا. Det är broder Saladi med broder Semmet, det dagliga ordet, det bästa orden för den bästa dagen. لو من كافلو قال كل جزء بزول أطوار أملاخ نلعل نلبسند بدي. Och dagens ord det är ta på er alltid hela Guds vapenutrustning. ريخم بزول أطوار أملاخ كل جزء كان العلون كن لبسونا بيوت بتعمى قداسيو. Det är alltid viktigt att sätta på sig Guds vapenutrustning i livet. نتناي كريستنا هيوت بزوار زينا النبرة. Och det är genom den här utrustning vi lever det kristna livet. أطوار أملاخ كل جزء أبيوت عود كون كختنا برزخ العالم اللو. Guds utrustning har möjligheten att få dig att leva i seger. مصحف قدس كزارب كله أب إفيسون معرف شديش تقص 10 خمزيل الله. I Efesierbrevet kapitel 6 vers 13 står det så här. سلازي بتأكيد معلتي مقام من تاخد كل مسألتكم دو كتب لسي بزلو أطوار أملاخ العلو. Det så ta därför på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot den onda dagen och stå upprätt när ni har fullgjort allt. ريكم بتأكيد معلتي حدا مقام كتقولوا خلا أيدما مسألتكم دو مبال متانك كالوكم بزلو أطوار أملاخ العلو يدو. Det står för att ni ska kunna stå emot den onda dagen så att ni kan stå upprättade och fullgjort allt. Ta på er hela Guds vapenutrustning. Ja, أكيد معلت أبيوت كلنا الله. Det finns en ond dag i alla människors liv. تا معلت أكيد سلازخونة تايكونان. Det är inte för att den dagen i sig är ond. بخلا الزراربات صلاقي ببرتو استفرالي نفاسات نهيوتنا زمتصلو جيزيتات አሉይ. Det finns tider där fienden kommer med all sin styrka för att strida emot med vind emot våra liv. ፈተናታት ኣብ ህይወትኩም ድመጽሉ ጊዜታት አሉይ. Det finns tider där prövningar kommer i era liv. ንፋሳት ኣብ ህይወትኩም ድመጽሉ ጊዜታት አሉይ. Det finns där allt skakas runt omkring er. ኣብዚ ሰዓት እዚ ግን ብዓወት ናይ ክርስቶስ ክትመላለሱ ዝረድኩምን ዝድግፈኩምን ኣጽዋር ኣምላኽ ዘለዓልኩምን ዝለበስኩምን ተኾንኩም። Men det som gör att ni kan segra i den här situationen, i det prövningens tid, det är kristna som har satt på sig Guds vapenutrustning. ምክንያቱ ተቃዋምን ናትኩም ዓወት ዘይደሊ ጸላእን ከም ዘሎ ይትረስዑ. Glöm inte att det finns en fiende som strider emot er som inte vill ha att ni ska segra. ብዝኽክል ዲያብሎስ ብጎይታ ስዑር እዩ. På den riktiga sanningen är att fienden är redan besegrad av Gud. ግን ኩሉ ግዜ ኣብ ተስተሰዓሮ ቦታ ኣብኡ ኮይኑ ክቕጽል ኣብ ህይወትኩም ትደሊ እንድሕር ኮንኩም ግን ኣጽዋር ኣምላኽ ክትለብሱ ኣለኩም. Men om ni vill att ni ska fortsätta där att han är besegrad och ni är segrare, då behöver ni sätta på er Guds vapenutrustning. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 6 ጥቕሲ 11-12 ከምዚ ኢሉ ኣሎ ካብ 10 ጀሚረ ከምበልኩም. Därför det står så här i Efesierbrevet kapitel 6 från vers 10 till vers 12. بزترف صحواتي بقويتان بصنعت حيلون برتو عيلو تقص 10. I vers 10 står det till sist bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. ريخم ني أملاخ أصوار كل جزء بحيلخان بعمخان ديكونا بعم قويتا خم تدبر بالأملاخ. Guds vapenutrustning gör att vi alltid lever i Guds styrka, inte i din egen styrka och kraft. بقويتا خم تبرتي عمز ومرخ. Det gör att du blir stark i Herren. كأجيل خمزيلو اتقلسنا مسحلك النتن سلطانات مسنايت علمات جزاء عالم مس منافست كين عب سمايات ينبر مسج عند من يكون نمو نفعسو سيطان مقام من تكون كلوسي كل أجوار أملاخ لبسو. Och sen står det så här från vers 11. Ta på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. Vi kämpar inte mot kött och blod utan mot frustrar, mot makterna och mot världshärskarna här i mörkret och mot ondskans andemakter i himlarymderna. ريخم قلسنا مسحلقنتن سلطاناتن جزاء عيراتن يلو. Det står att vi strider mot frustrar och världshärskarna. منفساوي. Det är ett andligt krig. منفساو صار كادلي. Och det krävs andlig utrustning. مسجان دمن قلس يبلنا. Vi har inte strid mot kött och blod. قداينا مسجان دمن يكونن. Vår strid, vår kamp är inte mot kött och blod. نفسجان دمن نورد جن أصوار أملاخ سنزين لبسيو. Varför vi går neråt för att strida mot kött och blod, det är för att vi rustar inte upp oss med Guds vapenutrustning. ስለዚህ ሁሉ ጊዜ ዕጡቅ ክርስቲያን ኮንካ ክትመላለስ አገዳሲ እዩ። Så det är därför det är viktigt att som en kristen sätta på sig alltid vapenutrustningen. ነቶም ኣጽዋር ኣምላኽ ክነግሮም ክገልጾም ከሎ ከምዚ ኢሉ ተዛሪቡ
När den förklarar om Guds vapenutrustning står det så här. ካብ ጥቕሲ 14 Från vers 14. ደጊም ሕቆኹም ብሓቂ ተዓጢቅኩም ድርዒ ጽድቂ እምነት ተኸዲንኩም ቁሙ ነቲ ናይ ወንጌል ሰላም ምድላው ኣብ ኣእጋርኩም ከም ዓሳእን ኣእቲኹም ድማ ደው በሉ ኢሉ Det står, stå alltså fasta med sanningen som bälte runt höfterna och kläd er i rättfärdighetens pansar. Bär som skor på era fötter den beredskap som fridens evangelium gör. ይስኒ ጽድቂ ኣምላኽ ጽድቂ ኢልካ ደው ምባል ካብቶም ሓደ ጽዋር ሓደ እዩ Så att stå fast och säga Guds rättfärdighet är mitt rättfärdighet, det är en av de Guds vapenutrustning. ምክንያቱ ጽድቅና ክርስቶስ ስለ ዝኾነ ንሱ ጽድቂ እዩ ዝብል ስፍራ ደው ክንብል ካብዚ ፖዚሽን ተበጊስና ክንነብር ካብቶም ሓደ ጽዋር እዩ Så eftersom Kristus är vår rättfärdighet, att vi står och säger Gud är min rättfärdighet, det är en av de här utrustningarna. ካልኣይ ድማ ካብቶም ሓደ ኣጽዋር ከም ጫማ ክንገብሮ ዘለና ድማ ናይ ወንጌል ሰላም ምድላው ኢሉ Och en av dem som vi behöver ha som vapenutrustning, det är att ha skorna som förbereder fridens evangelium. ሳእነ ደለዎን ሳእነ ደይብሉን ሓደ ይኮኖን De som har skor och inte har dem inte samma. ስለዚ ወንጌል ዝሰብኽን ወንጌል ዘይሰብኽን ሓደ ይኮኖን Och på samma sätt är inte samma mellan den som predikar evangeliet och den som inte predikar evangeliet. ኩሉ ግዜ ጫማ ካብ ብዙሕ ነገር ንእግረኻ ከም ዝከላኸል እቶም ወንጌል ዝሰብኩ ኣጽዋር ኣምላኽ ይለብሱ ስለ ዘለዎ ካብ ብዙሕ ነገር ይከላኸሉ ኣሎ Så eftersom samma sätt som när man har skor på sig beskyddar från massa saker, och de som går och evangeliserar och berättar om evangeliet, de har Guds vapenutrustning på sig. ምስናይ እዚ ኩሉ እቲ ክፉእ ርሱን መንትግ ዘበለ ከተጥፍኡሉ እትኽእሉ ዋልታ እምነት ኣልዑሊ Och det står, ta dessutom trons sköld, med den kan ni släcka den ondes alla brinnande pilar. ርኢኹም ብእምነት ክንዓብብ ህይወት ብጣዕሚ ገዳሲ እዩ Det är viktigt att vi växer i tron. ንምንታይ ጥቕመና እንድሕር ኢልኩም ኣብቲ መንፈሳዊ ዓለም እምነትካ ይዋልተኻ Och det är för att i den andliga världen, tron är vår sköld. ስለዚ ዋልታ እንድሕር ኣለካ ኮይኑ ድማ ደይትጥቃዕ ሰፊኻ ማለት እዩ Och om du har sköld, du är en person som inte kan bli attackerad. ካሃርመካ ዝደሊ ሩሱን ናይ ጸልማት ፍላጻታት ክመጽእ ይኽእል እዩ Det kan finnas pilar och strider som kommer från mörkret. ኣብ ክርስቶስ ብዘለካ እምነት ግን ከም ዋልታ ንዑ ተዓጢካ ደው እንድሕር ኢልካ ኣይትህረምን ኢኻ Men om du står fast i Kristus som din tro, så kommer du inte bli träffad. ናይ ምድሓን ቁራዕ ርእሲ ድማ ኣእትዉ ኢሉ Och sen står det, ta emot frälsningens hjälm och ርኢኹም ዝተሓደሰ ኣእምሮ ይሃለኹም så ha en förnyad sinne. ናይ ክርስቶስ ኣእምሮ ይሃለወና Ha Kristi sinne. ብሓሳብ ኣምላኽ ዝተቓነየ ኣእምሮ ይሃለወና Vi behöver ha ett sinne som är förnyat av Kristus. እዚ ድማ ከምቲ ቁራዕ ኣብ ርእሲ ኣትዩ ንርእሲ ካብ ሓደጋ ዝከላኸል ዝተሓደሰ ኣእምሮ ድማ ንርእስና ንህይወትና ካብ ሓደጋ ክከላኸለሉ እዩ Och det är som att ha en hjälm som beskyddar från massa strider och farliga grejer. Så samma sak när vi förnyar vårt sinne, så beskyddar oss. ናይ መንፈስ ሰይፍ እውን ማለት ቃል ኣምላኽ ሓዙ ኢሉ Och sen står det, och andens svärd som är Guds ord. ርኢኹም እዚ ኩሉ መከላኸሊ ምስ ገበርኩም ኣብ መጨረሻ ግን ንዝመፀኩም ነገር ተጥቅዕሉ ሬማ ይሃለኹም Och sen står det, med allt det ni har satt på er, men i slutet det som är som ni kan attackera, det är att ha rema Guds ord. ርኢኹም ከም ሰይፉ ኮይኑ ንማንም ዓይነት ነገራት ኣብ ህይወትኩም ከም ደይቅፅል ዝገብር ናይ እግዚኣብሔር ቃል እዩ Och det som funkar som svärd och gör så att inget som ni inte vill ska fortsätta i era liv, så att det får stopp, det är Guds ord. ስለዚ እዞም ኣጽዋር እዚኦም ኣብ ህይወትና ኣገደስቲ እዮም Så de här utrustningen är viktiga i våra liv. እቲ ብክርስቶስ ዘለና ዓወት ኩሉ ግዜ ኣብ ህይወትና ክንሪኦ ክድግፉና እዮም Och de här kommer göra att vi ser det här Guds seger i våra liv dagligen. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.